till en helt ny video på min kanal. På min med. Nej, det är IGTV, det är min kanal. Okej. Okej. Så idag tänkte vi semestervlogga lite. Vi är fortfarande hemma, men vi kommer blogga lite under de här vloggarna. Det kommer komma så här vlogg 1, 2, 3 och 4. Vi får se när det kommer ut då. Så vi tänkte visa vad vi har köpt idag. Låt oss presentera Crazy Face Sour och Salty och Candy. Och nu ska vi testa dem. Fast vi har inte sponsrat dem eller något. Vi bara testar. Jag vill också testa. Nej. Det finns två sorter i varje, så Arvid tar lemon och jag tar en cola. De är sura inuti. Salta inuti. Alltså för mig då. Ja. Olika. Det finns två sorter var. Jag har en grön, päron och lemon. Äppel och lemon. Jag har lakrits och karamell. Karamell. Hallå! Arvid, hallå! Lemon, lemon. Nu tar vi äppel och lakrits. Min ser ut så, Arvid ser ut så. Ett, två, tre. Det här är mjuka, man kan bara tugga på dem. Lite starka. Nu fortsätter vi i vloggen slash. Ja! Ska vi fylla vatten? Ja, så. Då fyller vi med vatten här. Det är lite två. Det går väl också. Skakar vi och så. Hej, ska jag ta ett kort på dig? Ja. Fast där under. Och så där också. Det här var det jag! Vi har bara spikat. Prankat! Prankat! Var skulle vi ens få en sån här spik ifrån? Mm. Oj, närmare. Prank är funny drops. Och gissa vad som kommer hända när någon öppnar här. Shake the can vigorously back and forth so you can hear the multiple ball bearings rattle inside. Kör. Här har vi lite lördagsgodis. Funny drops. Såna gillar ju du. Eller hur? Boing, boing. Nu råkar jag, nej. Jag har den här hela så här. Ja, men i alla fall, det är funny drops. Det var lossa. Men Nils, herregud, de rör sig. Det är ju jätteroligt. Visste du att? Nu sitter jag och redigerar här. Wow, fattas det Foxy? Ding, ding, ding. Alltså, det här är knappt någon vlogg. Ding, ding. Det här... Alltså det här är ingen vlogg, det är bara lite pranks, men jag döper den ändå till vlogget. Strunt samma. Hej då, hörs i nästa vlogg.